Beteendeskiftet kan inte vänta och därför är vi på 2030-sekretariatet så väldigt glada att idag kunna lansera beteendepraktikan med 55 färdiga förslag på beteendeområdet för att nå 2030-målet. Vi är också superglada att ha mer än 500 med oss på mötet live idag och förmodligen ännu fler som kommer att följa detta längre fram. Därför att vi spelar ju förstås in detta som brukligt är på webbinarium. Och ni har säkert redan märkt att det finns en aktiv chatt. Genom att vi är så många så är det där vi ställer frågor, tankar, kommentarer, delar med oss av insikter, lägger in länkar för vidare läsning och mycket annat. Upplägget idag de närmaste 54 minuterna tillsammans kommer att först vara väldigt kort om oss på 2030-sekretariatet för den som undrar vem tusan är det som står bakom det här då. Sen gå in på ett antal välvalda nedslag i de 55 färdiga förslagen för omställningen av transportsektorn. Sen vänder vi oss till politiken, till trafikutskottets ordförande Ulrika Heie som får berätta dels sina övergripande intryck av de förslag vi lägger och dels hur det relaterar till våra kära nationellt folkvaldas arbete för att klara 2030-målet. Och som sagt, kontinuerligt under denna tid, använd gärna chattfunktionen. Vi kommer att löpande stämma av så att vi så gott vi hinner går igenom de frågor som ställs där nu. En sista stund av dagen är viktigt åt detta. Och gärna också kan återkomma till er förstås med fördjupade tankar och kommentarer. Följ oss gärna om ni inte redan gör det i sociala medier. Dela gärna med er dels under den här timman men inte minst efteråt till kollegor, vänner, bekanta, beslutsfattare i näringsliv och politik som har glädje av att också fördjupa sig i det beteendeskifte vi står inför, vi är en del av och vi vill påskynda. Vi, för att kort berätta om 2030-sekretariatet. Så är det här det vi internt kallar för skrytbilden, men det är egentligen inte därför jag visar det. Det är inte för att visa många fina loggor på 2030-sekretariatets många partners, utan för att vi alla ska förstå vilken bredd det finns bakom de förslag som nu läggs. Att det inte är något, att det inte är något litet kansli som har skrivit fram det här på egen hand, utan det är uppstartsaktörerna, det är kommunerna, det är branschorganen, det är de stora välkända svenska och internationella företagen. Och känner du att din organisation, ja men den loggan borde också vara med där, då är ni enbart välkomna om ni ett, står bakom 2030-målet och två, inser att det kräver åtgärder inom bilen, bränslet och beteendet som vi kommer tillbaka till. Men platsar ni då så tycker jag att ni ska ta och höra av er. Och vår målbild, det är inte att vara så där deppiga som klimatkampen ibland kan kännas, utan att ha en tydlig, värdefull, rolig fest som målbild. 2030-sekretariatet, vi tänker att vi lägger ner efter nyårsfesten sista december 2030. Då ska det vara mission accomplished. Då ska vi vara i mål. Då ska vi ha minskat transportsektorns klimatpåverkan i Sverige med 70% jämfört med år 2010. Blir det att vi vinner lite grann på övertid, då må det vara hänt. Men det här är inte en organisation som finns för sin egen skull, utan vi finns därför att målet ska uppfyllas, det vi har enats om. Och sen så ska vi kunna säga, nu gör vi något annat. Och det häftiga med detta är ju att 7 av riksdagens 8 partier står bakom målet. Man var överens om det när det klubbades i riksdagen och man är fortfarande överens. Vi hade, som jag tror många kan vara överens om, en stökig valrörelse. Vi har haft på många andra områden att politiken har ändrat vad man tyckte förr jämfört med vad man tycker nu. Vi har positionsförflyttningar i många partier. Men på den här punkten har inget av de 7 partierna ändrat sig. Utan från Vänsterpartiet till Moderaterna och allt emellan så är man överens om de här målen. Och lyssnade man på Kinnunen i lördagsintervjun så sa ju han rent av att Sverigedemokraterna hade nog också varit med på detta om de bara blivit tillfrågade när man förhandlade fram detta. Det må vara som det vill med detta. Vi har i alla fall den, så vitt jag kan bedöma, absolut bredaste om överenskommelsen i något ämnesområde just för 2030-målet av de svenska klimatmålen. Och som jag redan nämnde så delar vi in det på 2030-sekretariatet i bilen, bränslet, beteendet när vi pratar på konferenser runt om i världen på engelska eller spanska eller franska eller vad det nu kan vara, så är det ändå bilen, bränslet, beteendet de ska kunna lära sig. Ungefär över tid
ser vi att en tredjedel av utsläppsminskningen ska ske på vardera område. För det första, alla fordonen, från minsta lilla sparkcykel till det riktigt stora containerfartyget och flyget. Och alla drivmedlen, inklusive elen förstås, men också inklusive biogasen och andra hållbara förnybara biodrivmedel. Och sen beteendet, det som vi pratar om mest idag och det som vi kanske historiskt i vid bemärkelse har pratat minst om. Och det där är över tid, men i varje givet ögonblick kan tyngdpunkten få se lite olika ut. Och då tar jag över där, Mattias, och säger att under de här första 30 åren så har vi minskat alltså mindre än 30% av de 70% vi ska minska. Och det har vi gjort genom mycket fokus på bilen, alla transportslag eller drivmedlet och icke-fossila. Vi har ökat inblandning av biodrivmedel och vi har släppt ut energieffektivare fordon på marknaden. Det är 7 år kvar, det betyder att vi måste öka farten. Och det här beteendeskiftet och beteendeförändringarna blir så oerhört viktiga att vi fokuserar på. Precis som Mattias sa, vi kan inte bara jobba i 2 sektorer. Vi måste jobba i alla, bilen, bränslet, beteendet. Och minskar förutsättningarna att jobba i något av dem så måste vi öka i någon annan. Och då kan man säga att med ny politik så ritas kartan om, men målet består. Och det är därför det blir så viktigt nu att lägga mer resurser på att skapa förutsättningar, attraktivitet för att ändra vanor, ändra, att skapa det mer transporteffektiva samhället. Och det man kan säga det är ju att vi har minskat med de beslut som är lagda, behovet, eller när bonusen för elbilar togs bort, när minskningen och reduktionsplikten har sänkt. Och då kan man säga att beteendeskiftet, att satsa på det just nu har aldrig varit mer lägligt. Tack vare, får man säga, det ekonomiska läget, högre energipriser, högre räntor, så har det aldrig varit lättare att göra det här om vi gör det på rätt sätt. Och rätt sätt är inte att bara se transportsektorn som en sektor att fokusera på, för den hänger så oerhört mycket ihop med energisektorn och industrisektorn. Och därför kan man säga att vi måste hela tiden passa på nya beslut. Hur lägger vi det här pusslet, bilen, bränslet, beteendet? Nyligen fick vi en dom i EU som totalt raserat förutsättningarna för biogasen, som vi förstås hoppas vi kan ändra på. Men händer det så är det någon annanstans vi måste öka. Därför modellerar vi det svenska transportsystemet inlagt i det nordeuropeiska energisystemet. För att kunna se hur olika politiska beslut, hur olika initiativ från näringslivet påverkar vägen mot målet. Och för att vi tillsammans med näringslivet ska kunna vara kraften som kommer med förslag hur man kan nå målet på ett annat sätt. Och just det som Maria nämnde med 2030-pusslet är ett centralt tema för våra 2 Almedalsdagar som vi kommer att bjuda in till senare. Där vi inte kör ett seminarium och sen något helt annat, utan under 2 dagar lägger pusslet så att vi kan till politiken visa hur klimatfärdplanen i höst ska se ut på vårt område. Vi har också ett drygt 40-tal indikatorer som gör att vi ständigt följer utvecklingen gentemot 2030-målet. Det kan vara e-handel, det kan vara cykling, det kan vara tungt gods till sjöss och mycket, mycket annat. Det här som ni ser framför er nu är den övergripande indikatorn. Man ska följa det gröna strecket neråt, då kommer vi i mål till år 2030. Och vi ser att något enstaka år så har utvecklingen faktiskt gått ungefär i den takt som krävs. Och vi hörde också från våra expertmyndigheter, Naturvårdsverket och Energimyndigheten, att med den politik som fanns och planerades så var vi faktiskt nära att kunna säga att det här är på väg mot 2030-målet så som krävs. Nu har vi, som Maria var inne på, sett en del förändringar åt ett delvis annat håll, vilket gör att det här gapet som vi redan nu ser de senaste åren, alltså redan med förra regeringspolitik, det förblir och förstärks, vilket förtydligar behovet. Redan tidigare lagt fram planen gör inte om, gör rätt, och det gäller inte minst det övergripande målet. Där det ju finns en naturlig tendens som folkvald, tror jag, att om man är nära att inte nå målet så ifrågasätter man målet. Det tror vi vore väldigt fel och väldigt synd, och vi är glada att höra klimatministern senast igår än en gång
säga att 2030-målet ligger fast och att politiken ska komma med många pusselbitar som gör att målet kan uppfyllas och ska uppfyllas. Och att vi kan ha den där festen sista december 2030. Nu, kära vänner, till våra förslag. Och då vill jag direkt ge er en brasklapp. Att det kommer inte vara så spännande. Man hör ibland att man ska tänka långt utanför boxen och vi tror inte att det är det som är huvudsyftet här. Vi tänker väl innanför boxen. Vi fokuserar på sånt som redan är utrett. Sånt som redan har remissbehandlats. Sånt som riksdag och regering helt självklart och tydligt kan besluta över. Sånt som man i ett fullmäktige eller kommunstyrelsebeslut kan ta fram och gå till beslut på. Och sånt som redan har gjorts på andra håll. Och det här betyder att kanske ingen av punkterna i sig gör Sverige till föregångslandet, till den permanenta helpdesken som andra kan vända sig till. Men 2030-målet som sådant, hela paketet, helhetslösningen, det är det som gör oss unika. Och de förslag som vi lägger nu, de leder de där sista förärliga procenten, det där sista som krävs, det gör att vi kan komma ända fram till 2030-målet. Vi går igenom dem, Maria och jag, en stund här. Ser fram emot era kommentarer och fördjupande frågor i chatten. Och sen så ber vi Ulrika Hej att kommentera dessa och andra. För vi tar förstås inte alla 55. Den tiden har vi inte och det tålamodet har inte ni. Och dessutom så ligger den ju, ni ser länken i chatten, så ligger rapporten nu ute för läsning. Jag vill börja med precis det som vi nu gör. Och som börjar bli det nya normala, nämligen att koppla upp sig, ha ett webbinarium, ha ett Teams-möte istället för att ha ett seminarium eller ett fysiskt möte och att helt enkelt arbeta mer distans än förut. Vi föreslår en rätt till distansarbete lagstiftning så som man redan infört i Storbritannien, i Nederländerna och delvis i Spanien och Portugal. Och i de här länderna så är det inte så att jag bara kan säga nu jobbar jag hemifrån, kära arbetsgivare. Utan man kan begära att arbetsgivaren antingen säger ja eller på ett antal definierade grunder förklarar varför det inte är möjligt. Till exempel att arbetsuppgiften är av en sån karaktär att det inte går. Och så förtydligar den här lagstiftningen i samtliga dessa länder också vad som är ansvarsfördelningen när man jobbar hemma. Och det här skulle ha stor klimatnytta därför att resorna till och från jobbet varje dag är dels en stor klimatpåverkan i sig. Dels är de dimensionerande för hela vägsystemet, för kollektivtrafiken och liknande. Och dels när vi kanske jobbar distans en, två, tre dagar i veckan beroende på vad som passar bäst. Ja, då minskar ju också behovet av kontorsytor och andra typer av arbetsplatsytor i våra städer. Det frigör andra utrymmen, frigör också parkeringsytor. Det vill säga en tydlig klimatnytta direkt och en annan vidare klimatnytta lite längre fram. Och det här börjar jag med därför att det visar också att 2030-målet, transportsektorns omställning, precis som Maria var inne på, inbegriper också helt andra sektorer. Och jag är jätteglad att jag såg på deltagarförteckningen att vi också har representanter just från arbetstagar- och arbetsgivarorganisationerna som jag tror blir väldigt viktiga i denna fortsättning. Där vi också har starka förväntningar förstås på att tydligare se vad gäller egentligen framgent för det här distansarbetet. Vi har alla insett effektiviteten av både för transporterna och för att prestera på jobbet. Precis som Mattias sa. Om du byter bild. Ja. Så handlar det ju mycket om att skapa förutsättningar för det nya önskade hållbara resandet eller icke-resandet. Det ska vara lätt att göra rätt. Därför blir lagar, beskattningar, incitament så oerhört viktiga. Men inte bara att införa dem utan också att efterleva dem. Och då kan man ju säga att vi har en reseförmån som är väl utformad. Det ska inte vara lönsamt att ta bilen korta sträckor. Men däremot så ska det liksom bara fungera om man gör en stor tidsvinst. Förutsättningen för att det här efterlevs och styr mot de önskade beteendena är ju att man följer upp det här. Att Skatteverket följer upp det här. På liknande sätt så bör man följa upp den skattepliktiga förmån som det faktiskt är att ha en fri parkering på arbetsplatsen. Det vill säga arbetsgivaren behöver berätta vilka som har den här skattepliktiga förmånen. Så att
vi inte främjar onödigt bilresande till arbetsplatsen om det finns andra alternativ och andra lösningar. Och nästa bild handlar det också om att likställa de här andra lösningarna. Om du byter bild, Mattias. Så att det blir attraktivare med mer hållbara val. Och då handlar det om att på samma sätt som man nu föreslår en skattebefrielse för att ladda sin elbil på arbetsplatsens parkering, så ska man förstås införa eller förmånsbeskriva både kollektivtrafiken och förmånscykeln för de anställda som, så att man slipper den här förmånsbeskattningen. Likställ alternativen eller gör dem attraktiva så att vi främjar det beteendet som vi vill främja. Och apropå att främja beteendet så har vi ju en kraftigt ökande e-handel. Den ökade främst under pandemin, men långsiktigt ser vi också att det blir det nya normala att handla på nätet, kanske snarare än att ta sig till butiken. Och rätt utformat så minskar det här förstås resevolymerna när man kan samordna transporten av allt ifrån maten vi äter till andra typer av gods. Men i verkligheten ser vi att ofta blir det inte så, utan löften om fri frakt, fria returer och löften om att klickar du nu så har du varorna inom en halvtimme. Om inte gör mycket av den klimatnytta och den 2030-måluppfyllande del som e-handel kan ha. Och här menar vi att det är jättespännande att inte alltid bara skicka allt till riksdag och regering, utan också säga att här har näringslivets parter faktiskt en viktig roll att spela i att påskynda e-handelns klimatnytta. Men även titta på oss själva i spegeln. Beter vi oss som ansvarsfulla kunder när vi e-handlar? Hjälper vi till att uppfylla 2030-målet i vår e-handel? Och vi var redan inne på cykeln. Vi lyfter blicken lite till kollektivtrafiken och ser att det är ju viktigt att ha rätt beteende direkt när man till exempel flyttar in i ett nytt bostadsområde som det vi ser här på bilden. Och där ger stadsmiljöavtalen i nuläget inte möjligheten för busslinjen att redan vara på plats när man flyttar in. Och om man då först fastnar i ett bilberoende, tyvärr fortsatt huvudsakligen fossilt, ja, då är det svårt att byta till bussen när den kanske kommer något år efter att man flyttat in. Så där blir det en teknikalitet som behöver justeras, ge möjlighet att ge stadsmiljöavtalen tidigt. Och en liten tummen upp där till regeringen, där vi inte alls var säkra på att de skulle behålla stadsmiljöavtalen i statsbudgeten, men det har de ju gjort. En annan grej där är att kollektivtrafiken kan i nuläget inte få driftsstöd nationellt, men det kan precis vara det man behöver och kan också vara ett smakfullt alternativ till de här utpytsningarna av kollektivtrafikmiljard och annat, utan vi vill ha ett långsiktigt system på plats som gynnar det hållbara resandet i alla dess former. Och i alla dess former inkluderar till exempel elflyget vi ser på bilden här. Flyget kan utmärkt vara en del av en hållbar kollektivtrafik, men det fossila flyget är det inte. Och därför föreslår vi att man gör som i Frankrike och säger är tågresan kortare än 3 timmar enkel väg, ja då ska man inte ta flyget. Då ska det helt enkelt inte vara tillåtet, med undantag just för flyg som huvudsakligen drivs på hållbara biodrivmedel och på el. Därmed, till skillnad från i Frankrike, så påskyndar vi inte bara ett bättre beteende utan också med hjälp av beteendet påskyndar vi ett bränslebyte till mer hållbar flygtrafik. Och på de riktigt tunga transporterna ska man undra, vad gör de på beteendesidan? Jo, men det gör de ju jättemycket. Att det går så mycket lastbilar på våra vägar beror mycket på att vi samlastar för lite och kanske ibland handlar för mycket. Och där är vi sugna på att utgå från den utredning som gjordes om skatt på väg. På vägtransporter, men modernisera den så att den är i takt med tiden och så att den som transporterar gods betalar utifrån klimatpåverkan, utifrån avstånd och utifrån transporteffektivitet. Och det här kräver en ordentlig översyn, därför att vi vill ju inte att den ansvarstagande svenska åkaren ska drabbas av detta, utan att det tvärtom stärker konkurrenskraften för de som är tidigt ute i omställningen till mer hållbara transporter med ökad samlastning och en smartare multimodalitet på transportområdet med sjöfarten, tåget och lastbilen i den bästa av tänkbara kombinationer.
Vi hör ibland från välmenande aktörer att en utskrotning av de gamla bilarna vore väl jättevärdefullt, en skrotningspremie. Våra vänner på IVL tittade på detta häromsistens och deras rapport är väl värd att läsa. Det slår den fast att de där riktigt skrotiga bilarna, ja, de rullar inte jättemånga mil, så klimatvinsten av att de skrotas är inte så stor. Och de som är lite nyare, ja, det krävs en ganska hög premie för att de ska skrotas. Och dessutom så har man inte hunnit använda upp de där materialen som gick åt för att göra den bilen. Så att de säger att en skrotningspremie i sig är inte tillräckligt klok. Och vi håller med och föreslår en mycket klokare skrotningspremie, ungefär som man redan gjort i Finland och Frankrike. Där man helt enkelt skrotar sin bil och sen får man ett årsmedlemskap i en bilpool, ett årskort på kollektivtrafiken, pengar till en elcykel eller liknande, så att man helt enkelt blir en hållbar mobilist efter att ha varit en ohållbar bilist. Och precis som Mattias sa när han talar om kollektivtrafiken, så handlar det om att vidga bilden av vad som är den nya kollektiva trafiken. Och det handlar ju om att täcka, göra det möjligt att leva ett liv på ett enkelt sätt utan att behöva äga egen bil. Att övergå från att vara en bilist till att bli en mobilist. Och det handlar ju om att ha lösningar som täcker hela resan från där jag startar till dit jag ska. Hela landet och för alla. Och då är det flera transportslag, flera aktörer som måste involveras i det här nya kollektiva hållbara mobilitetssystemet. En del i det är ju att det ska vi måste göra det enklare att dela fordon. Och för att kunna göra det så behöver man definiera vad är ett delat fordon. Det behövs en definition och en klassning av det här som är nationell. Och här föreslår vi att man då klassar bildelning som en del av den kollektiva trafiken. Och gör man det så kan man också ändra momsatsen så att det blir attraktivare för både nyttjare och aktörer att leverera tjänsten från idag 20% till 6%. 6% är den momsats som finns på kollektivtrafik och till exempel taxi. På liknande sätt byter vi bild, så tycker vi att den nya mikromobiliteten är en del av det nya kollektiva hållbara mobilitetssystemet och bör också definieras som en del av kollektivtrafiken med samma lägre momsats. Men för att det här ska bli attraktivt, fungera i de stadsmiljöer som finns, så behöver man reglera den. Och vi tycker att reglering genom upphandling, koncessionsupphandling, är medlet. För då kan staden, kommunen tillsammans med aktörerna utveckla tjänsten på det sätt som är unikt för varje stad och ort under den tid man har koncessionen. Det blir matigt detta. Det är mycket att gå igenom när vi ska täcka hela beteendeskiftet och klara hela utsläppsgapet som fattas fram till 2030-målet. Och en pusselbit som vi tänker att vi behöver prata mer om och är glada att STR skrev om i Expressen igår är själva körkortet. Där vi för det första menar att det bör steg för steg bli mer av ett mobilitetskort. Och där vi mer konkret menar att man återkommande bör visa att man är ajour med det som gäller inom hållbar mobilitet. På 10:e år är det inte bara dags att byta bild, utan enkelt och billigt också visa att man har koll på det som gäller för hållbar mobilism. Vi menar också att körkortet, när man har ett B där som på bilden, då ska det gälla för fordon om de går på el och gas, nyttofordon upp till 4,25 ton mot dagens 3,5. Och skillnaden däremellan, det är att åkerier, färdtjänst, skolskjuts, varutransporter kan välja det el- och gasdrivna fordonet utan att det går ut över den lasten man har tänkt sig att ha på passagerarsidan eller på godssidan. Vi vill också att man slopar det där kravet på manuell växellåda, därför att det nya normala med elbilarna är att man inte ens har någon växellåda. Och det är en viktig signal att skicka att körkortet inte är till för det gamla normala, utan för det nya normala. Vi vill också, nu har vi pratat mycket nationell politik, men låt oss gå in på vad kommunerna kan göra, vad som kan göras lokalt och regionalt. Där vi tror på att ge mer makt
åt landets kommuner. Låta dem bestämma mer själva över sina gator och torg och parkeringsplatser. Just nu behandlar till exempel riksdagen ett förslag från regeringen om att flytta några trängselavgiftskameror i Solna ett par hundra meter. Så går det till med minsta lilla förändring av trängselavgifterna i nuläget därför att det är lag och nationella beslut. Det där bör kommunerna kunna bestämma själva över vilken avgift de vill ta ut och från vem. Det gäller både trängselavgifter men också parkeringsavgifterna. Om man till exempel vill ha lägre eller ingen avgift för bilpoolsbilarna eller elbilarna. Samma sak också att man bör kunna reservera de bästa parkeringsplatserna och de fordonen man menar bäst bidrar till lokala och nationella klimat- och hållbarhetsmål. Till exempel elbilarna, biogasbilarna och delbilarna. Det här kräver att den gamla parkeringslagstiftningen rivs upp. Den är urgammal och helt obsolet och ger inte kommunerna nästan någon av de rättigheter de flesta av oss tar för givet att kommuner faktiskt har. Och då kommer vi till ett av de starkare styrmedlen för att nå dit vi vill. För det vi planerar för, det tenderar ju att hända mer säkert än om vi inte planerar för det. Och då blir den infrastruktur vi bygger, den skapar ju förutsättningar för det vi vill. Det vill säga, satsar vi på för bättre framkomlighet för kollektivtrafik, tryggare, säkrare cykelvägar, så kommer de sannolikt att nyttjas. Och här blir ju Trafikverkets nationella plan för var man lägger och fokuserar pengarna för infrastruktur ett väldigt viktigt verktyg. Metoden man ska använda innan man bygger nytt är fyrstegsmetoden, där det första steget handlar om att identifiera, definiera och se över om man kan förändra behovet av resandet. Det andra steget handlar om, kan vi använda den befintliga infrastruktur som redan finns, om det nu finns kollektivtrafik eller andra infrastruktur, järnväg, på ett bättre sätt innan vi bygger nytt. Det tredje steget är bygg om och det fjärde steget är bygg nytt. Vi vet alla att det är väldigt mycket fokus på att bygga nytt och att Trafikverket inte riktigt har ansvar för de här första stegen att definiera om. Och här tycker vi att det är så oerhört viktigt att det här blir en del av det uppdrag Trafikverket har. Att man tittar på hur vi kan definiera om behoven, hur vi kan utnyttja befintlig infrastruktur och mer jobba med underhåll av det och förbättra det vi redan har innan vi bygger nytt. Och framförallt innan vi bara på gammal vana bygger mer vägtrafik och infrastruktur. Och relaterat till det så är vi övertygade om att det inte är någon enskild myndighet som vill oss ont eller som är i vägen för omställningen, utan att det handlar om hur man styr sina myndigheter, riksdag och regering, vad de bestämmer att ska ske. Vi tror att det är fel inriktning att använda backspegeln väldigt mycket och fundera på hur det gått hittills och så göra prognoser framåt utifrån det. Släpp backspegeln ett tag, titta framåt, vart är det vi har bestämt att vi ska. Vi har bestämt 2030-målen i en unikt bred politisk enighet och då måste man målstyra utifrån det målet. Och det här är inte någonting som Trafikverket slarvar med, utan det är någonting som uppdragsgivarna till våra statliga myndigheter behöver vara tydligare på. Vi vill också att man konkretiserar 2030-målet och bryter ner det i vad ska hända år för år, eller åtminstone mandatperiod för mandatperiod, där vi i höst ska få den övergripande färdplanen för denna mandatperiod. Och vi tror också att det är värdefullt att ta fasta på ett antal av de mål som har föreslagits från olika branscher och expertinstitut. VTI har ju slagit fast förslaget till nationellt cykelmål att 2030 ska 20% av allt som sker med cykel. Och Svensk Kollektivtrafiks aktörer har slagit fast målet att 4 av 10 av motoriserade transporter ska ske med det kollektiva resandet i alla dess former. Och de här målen tillsammans, det vore väldigt bra att ha på nationell nivå, därför att vi ser nu att det finns olika mål lokalt och regionalt, olika branscher, olika mål, men vi har inte något nationellt som vi kan sikta mot. Vi är också stolta som svenskar förstås över nollvisionen för döda i trafiken. Vi är nere på under 300 dödsfall per år, det är en oerhörd framgång, men nu är det dags för nästa. Nu är det dags att ha en nollvision som handlar om döda i och av trafiken.
Slarvigt uttryckt, de 300 om året dör av kofångaren. De 5000 om året dör av avgasröret. Och alla liv är lika mycket värda. Så när vi fortsätter med framgången nollvisionen så vidgar vi den nu. Så att den också omfattar döda av trafiken. Och då blir det självklart att den utsläppsfria mobiliteten, till exempel med elfordonen och cykeln och inte minst distansarbetet, är en del av lösningen. Vilket inte är lika självklart om man bara pratar om döda i trafiken. Detta var ett axplock, ett ganska gediget men ändå bara ett axplock av allt det vi föreslår till våra kära folkvalda för att klara 2030-målen. Och nu tänkte jag sluta dela min skärm och hoppas att tekniken är med oss och att trafikutskottets ordförande Ulrika Heje är med oss för att ge oss sin bedömning av dessa förslag. Så att jag slutar dela och säger hej Ulrika. Hej Mattias och hej Maria och hej alla andra. Tack för en spännande introduktion på det här beteendepraktikan. Jag tycker att det känns oerhört. Man ska säga så här, du pratar om fest Mattias, men beteendepraktikan känns också hoppingivande kopplad till att den visar på möjligheterna. Och jag skulle vilja säga, med den listan jag har tagit fram med de 55 punkterna, så tänker jag att det är inspirerande för politiken att kunna svara upp mot det. Och sen fundera på hur mycket de här olika målen, till exempel som du var inne på, om transporteffektivitet och cykelmål och så vidare, att kunna borra lite vidare i det. Men för att inledningsvis också tänka kopplat till er strategi, att tänka innanför boxen och göra det som är möjligt på relativt kort tid, så känns det otroligt viktigt, eftersom du nämnde att vi behöver göra planer och kanske en för varje mandatperiod, men då är det ju bara två planer vi har att göra. Det är ju denna planen och nästa mandatperiod, för sen är det 2030. Så av den anledningen så får man ju en liksom känsla av vikten av att mobilisera för de här olika målen. Så att jag vill säga tack för de olika delarna, och tänker att jag hoppas ju att du pekade på att regeringen gör både bra saker och saker som är mindre bra. Och jag tänker att med den här helheten som finns i beteendepraktiken, så kanske vi inte ska slå varandra i huvudet med olika punkter, utan snarare fundera över på vilket sätt gör vi det här genomförbart och på vilket sätt ökar vi människors sense of urgency att vara med och göra det här. Därför att det är klart att du avslutar med nollvisionen och av trafiken eller i trafiken, och där känner jag också att det är oerhört angeläget att vi inte bara pekar ut en eller två punkter, utan att vi faktiskt ser till helheten. Och då blir det också, tänker jag, mer engagerande att faktiskt också kunna göra en del av de lite mer, om man får säga, för beteendemässigt besvärliga punkterna kanske. Men att ändå liksom se dem som en del i en större helhet och tänka att ja, men vi behöver göra allt det här. Och du var inne på att det handlar om styrning, och jag är också oerhört medveten om att näringslivet och kommuner många gånger har ett större driv än vad faktiskt den nationella nivån alltid har, som av någon anledning inte förmår ändra tillräckligt mycket, om det så är körkortsdirektiv eller sätta mål för transporteffektivitet. Så att jag vill säga tack, och från trafikutskottets sida så tänker jag att ledamöter från de åtta partierna där säkert svarar jag på om regeringen skulle inbjuda till att faktiskt också ha en ökad dialog inför klimathandlingsplanen till hösten. För det är min förhoppning om att man skapar en plan som har så brett stöd som möjligt och så bred uppslutning som möjligt, så att vi faktiskt på alla nivåer kan ta de kliv som faktiskt behöver göras för att både ändra de här kopplingarna till bilen, bränslet, beteendet. Så det är ju många bra genomförbara beslutsförslag som ni kommer med samlat på det här sättet. Och då hoppas jag att ingen tänker så här, jaha, var det inte mer än det? För det är ganska mycket om vi skulle genomföra det här på riktigt. Det kan låta enkelt, men det kräver, som ni säger, politisk styrning. Och det hoppas jag att riksdagen också involveras i det arbete som regeringen tänker göra.
Men jag tänkte nästan inte säga så mycket mer än det, Mattias och Maria, för att jag är angelägen om att också att vi kan få till en dialog om på vilket sätt vi, var ska vi börja? Och jag ser det kanske lite som en checklista, men du nämnde parkeringslagstiftningen och där tänker jag att alla vi som är då bilister idag känner ett behov av att det vore bra att göra. Och bilpoolerna låter ju superintressant till exempel. Så att, vad är det som gör att det inte tar fart, de här sakerna som ändå har funnits ett tag? Där kanske ni har också en del svar att ge. Är det momssatsen på bilpoolarna eller vad behövs mer? Och jag vill också i det sammanhanget lyfta K2, VTI, alltså den forskning som också behöver göras kopplat till beteende, Stockholms universitet. Det finns ju jättemånga spännande försök där man tittar på beteende, och här vill ju verkligen till att vi funderar på vad vi också politiskt gör för att främja det, men också i en folkbildningstradition vi har i Sverige funderar över på vilket sätt nyttjar vi också hela civilsamhället för att också nå de här målen. Jag stannar där. Tack så mycket, Ulrika. Jag fångade under tiden upp många av de frågor, tankar och kommentarer som har varit i chatten. Det är ju... Var kvar i bild, Ulrika. Vi vill fortsätta se dig. Det ringde på mig. Jag ber om ursäkt. Ja. För att jag tänkte stämma av de tankar och frågor och kommentarer som har kommit från deltagarna här under tiden, plus några egna förstås. Och jag vill börja med att du är ju fortfarande relativt ny utskottsordförande. Och jag tror att det kan vara väldigt värdefullt att ha någon som är ny på den posten. För att det är precis som vi alla varit inne på här, att det krävs lite av ett nytänk. Fokusera mer på beteendedelen än vad vi hittills har gjort. Men jag är också spänd på det första halvåret här som utskottsordförande, när du har känningar för dina politiska kollegor i alla partierna. Hur mycket tror du att man till slut är beredd att göra på beteendeskiftet? Nej, men jag tror nog att det finns ett ganska brett stöd kopplat till det. Och det tycker jag inger hopp. Om jag tittar runt bordet då, som vi sitter runt ett ovalt bord. Och jag ser ett stort engagemang i de olika frågorna. Och precis som du inledde också med, så är det faktiskt så att 7 av 8 partier står bakom 2030-målet. Och jag tror att alla är oerhört medvetna. Jag hör ju mycket från regeringspartierna, till exempel det när jag lyft om steg 1 och 2. I de här delarna lyfts mycket från kollegor på regeringssidan. Så att det upplever jag att det finns ett starkt engagemang för. Sen vill det till att knyta ihop det. Och det är därför jag tänker att det är så klokt med den här beteendepraktiken. Att det faktiskt handlar om färdigutredda förslag till stor del som man skulle kunna omsätta. Någon kanske man behöver damma av lite grann, som du sa. Men till stor del så handlar det om saker som faktiskt går att göra. Så att när jag tittar mig runt bordet så finns det ett stort engagemang i de här frågorna. Jag känner lite mellan oss i det här illustra sällskapet en liten oro över det här med 7 partier som är överens ändå. Därför att så var det till exempel strax före sommaren, i juni, så enades 7 partier i riksdagen om ett färdmedelsneutralt resebidrag som skulle ersätta det här gamla reseavdraget som ganska ensidigt gynnar bilismen. Och 7 partier var överens och 7 partier röstade för, men sen blev det val och sen blev det 8:e partiet som fick igenom sin vilja i den frågan. Så att, överdriver vi, tänker du, den enighet som finns, så finns det en risk att den här enigheten inte resulterar i politiken? Så kan det vara i vissa sammanhang, och det finns flera politiska områden som faktiskt inte får den där kanske drivet när man ändå är överens, och så blir det inte en konfliktfråga. Politiken har ju sin egen underbara logik av olika anledningar där konflikt och de delarna är en del av spelet. Men jag vill inte tro att ett 8:e parti har veto i de här frågorna, utan tänker att det finns ett stort engagemang hos miljöministern. Jag ser ju att det finns ett stort engagemang hos regeringspartierna i utskottet. Där tänker jag att det vill nog till att man också kravställer mot politiken, så att man faktiskt... Att man faktiskt ber om att man står upp för det man har stått för, och
Ja, jag är jättebesviken på reseavdraget och jag är jättebesviken på bilbonusen som togs bort. Men du var inne på att vi måste titta framåt. Och då tänker jag så här att med det som jag ändå hoppas fortsätter gälla, att 2030-målet kommer att liksom vara starkt framåt, så tänker jag att det här är ändå en beteendepraktika, en möjlighetsgörare. Och den behöver vi använda så kraftfullt som möjligt. Och där tänker jag från utskottets sida att här finns ju möjligheten för oss att ta initiativ. Men det vilar också på att det finns en majoritet bakom de initiativen. Och då behövs det, är det inte majoritet på regeringssidan så behövs det fler än fyra partier ändå. Och då Ni kan matematik. Det krävs en bred enighet. Vi räknar på ledamöter dagarna i ända. Och sen så blir det inte alltid som man räknar. För det är lite fler som är frånvarande än man tror. Och så där. Men vi har fått i chatten ett antal frågor som berör samma ämne. Nämligen att förslagen på Jag tror att du ska säga omdefiniering av kollektivtrafik och bildelning. Vi tappar det lite ibland, Mattias. Det var det värsta. Den fråga som jag tänkte på, Ulrika, var att flera här undrar hur blir det med gles- och landsbygd? Hur säkrar vi att omställningen är till gang för alla och inte bara för de som bor i innerstad? Och jag vet att du har en gles- och landsbygd så hela Sverige vurm sedan länge. Så hur svarar du på det? Alltså det är ju otroligt viktigt att hela landet hänger ihop i de här frågorna och att man inte ser det som det ena eller det andra. Och därför så är ju till exempel bilbonusen en viktig del. Därför ser jag att bilpoolstänket faktiskt är en del som, alltså hur definierar vi landsbygd? I ett EU-sammanhang, jag kommer från Skaraborg själv, det är ju ganska mycket landsbygd i hela min del av Sverige, och där krävs det ju att vi hittar system som också som passar landsbygdens sätt, och då är ju kollektivtrafiken en viktig del, och här behöver kollektivtrafiktänket också på olika sätt utvecklas, men reseavdraget, miljöbonusen, möjligheten, här får vi koppla på delarna ändå för egenförsörjning av el och så vidare, är ju faktiskt, alltså jag besökte ju en elektriker hemma i Lidköping, och det är ju länge sedan han köpte en företagsbil som gick på el och hade paneler på taket och laddade själv. Alltså de möjligheterna behöver vi se till att de möjliggörs fullt ut. Sen en annan del, så var du inne på transporteffektivitet och det här med avstånd och de delarna. Och det är klart att det behöver också, i den mån man ska ta fram ett sådant förslag, så behöver man verkligen titta på att vi lever i ett väldigt avlångt land, och hur ska vi kunna göra det på ett bra sätt med fortsatt konkurrenskraft och tillväxt i hela landet. Och där är det ju viktigt med transporteffektiviteten, där man funderar över vilka gods går på vilket trafikslag. Och det kommer jag ägna en del av den här dagen ytterligare åt. Så att därför tänkte jag att det här var en väldigt bra uppvärmning för kommande möten också. Ja, men vad bra, vi fortsätter på den uppvärmningen, för att precis som många har frågat om glesbygdsdimensionen, och där jag delar din bild att flera av förslagen är direkt till gagn för hela Sverige, till exempel att ha ett bättre möjligheter att dela på fordon, som ju redan kanske är självklart i de största av städer, men där vi vill se att det ska vara självklart för många fler. Så ser vi ändå att många av förslagen som är till gagn för hela landet ligger kanske ännu mer inom bilen och bränsledelen, att ställa om hela transportsektorn. Men på samma sätt som många frågar om gles- och landsbygd, så frågar många av de socioekonomiska effekterna och jämställdhetseffekterna. Min övergripande synpunkt är ju att när man lite mindre har privat bilägande som norm, så är det till gagn för dem med lite mindre i plånboken, och det finns också en könsmässig dimension i detta som är positiv. Men finns det ändå en risk, Ulrika, när du tittar på beteendeskiftet, att de med minst i plånboken inte kan hänga med i omställningen? Det gör det ju alltid, men titta på elbilsbonusen, där finns det ju förslag nu både i Per Kågesons senaste utredning, och vi har lagt det från Centerpartiets sida att den bör gynna
ja, men de lättare elbilarna, de mindre elbilarna, och kommer de ut på marknaden så kommer det så småningom bli möjligt för fler människor att vara med och bidra i den mån man behöver en bil för att ens vardag ska gå ihop. Så att jag tänker att här behöver man skruva lite grann i de här olika delarna och då också göra det möjligt såklart för människor med mindre ekonomiska möjligheter att också vara en del av den omställningen. Men därför tänker jag att reduktionsplikten är viktig, för den gör ju ändå att man liksom i bränslet ger möjlighet att det ändå blir inte lika dåligt som det var innan, om man säger så. Alltså, ja, det bästa får inte bli det godas fiende, utan vi måste kunna se till att alla människor känner att man är med och bidrar på olika sätt. Precis så, och nästan ingen av de åtgärder som föreslås av oss eller föreslås av något av riksdagspartierna är sådana som alla kan göra alltid. Det är helt rätt som någon kommenterar här i chatten att flera yrkesgrupper som är kvinnodominerade och med relativt låga löner har sämre förutsättningar att jobba distans än vad till exempel jag som medelålders man har. Men det tror vi inte är ett skäl mot att ge folk rätten att fråga efter distansarbete. Utan vi tror tvärtom att just detta att man har en lagstadgad rätt att fråga och att ett nej måste motiveras på ett sätt som kan testas. Det stärker de som har en lite svagare ställning på arbetsgruppen eller på arbetsmarknaden jämfört med de som kan välja att raka mellan arbetserbjudanden för att man råkar ha en utbildning eller vad det kan vara som är till gang där. Och sen har Camilla som precis skriver här, hon har förstås rätt i att ska man kunna jobba distans, ja då måste man också ha ett vettigt bredband i hela landet. Så hela landet perspektivet kommer in gång på gång. Ulrika, en annan fråga som flera ställer till dig och oss här är också hur vi gör med kommunerna. Vi stryker ju kommunerna väldigt medhårs här i vår beteendepraktika med flera förslag om att de ska få bestämma mer. Men undrar man också bland våra internationella gäster på detta möte, borde man inte i gengäld också ställa lite tydligare krav på kommunerna? Är det inte rimligt att ha någon slags lite liknande stadsmiljöavtal men ett tydligt avtal med kommunerna att ni ska minska era utsläpp enligt den här banan eller att ni ska ställa om transportsektorn eller nu kan vara, alltså ett handslag mellan staten och kommunerna som är mer långsiktigt och bredare än ett enskilt stöd. Vore det en väg framåt? Ja, alltså handslag är bra. Jag tror på det. Alltså, nej men, på det här möjligheten att liksom, för vi måste göra det här tillsammans. Och att då stå i varsitt hörn och ställa krav på varandra. Det kan vi göra för att på olika sätt engagera eller så. Men att hitta de här lösningarna där det ändå blir en form av win-win. För vi skulle vinna 2030. Och jag förstår att du är lite spetsig när du säger det här med fest också. Men, nej men vi måste ju skapa möjligheter att göra det här tillsammans. Och det finns ju fina avtal kopplade till som har fungerat. Sen finns det ju avtal nu när det gäller järnvägen. Där man är väldigt besviken i många kommuner över att det man trodde var en överenskommelse man hade med staten visade sig vara någonting annat. Så det är klart att här vill det till att man är någon att lita på när man gör handslag. Och det är väl därför det är viktigt att klimathandlingsplanen kommer fram, att den har ett brett stöd som möjligt så att det rimmar mot de styren som finns ute i resten av landet, så att man känner den här gemensamma engagemanget. Jag tycker det är bra att man vill ge kommunerna möjligheter, men om vi bara tittar på bredbandsfrågan som du beskriver, så jag som kommer från Västra Götaland och Skaraborg då, där har ju faktiskt vi länge varit ganska bra på de olika delarna, och jag upplever att till och med Trafikverket i sammanhang faktiskt har varit bra kopplat till cykelprojekt i Vara kommun för ganska länge sedan, där invånarnas beteende ändrades och man därmed också fick sin cykelväg mellan Vara och Levene. Och jag menar, det här är väl intressant att fundera över, på vilket sätt kan också myndigheterna vara med och finansiera utifrån beteendeförändringar hos kommuninvånarna, och det är kanske också en typ av handslag då, men då måste vi visa att det är långsiktigt, att vi är att lita på så att inte det plötsligt försvinner.
Och när jag pratade om Trafikverket för en stund sedan så tyckte jag ju att det rätt mycket är ni politiker som måste säga åt våra myndigheter vad de ska göra. Är det läge att säga åt till exempel Trafikverket lite tydligare att beteendeskiftet ska vara en del av deras uppdrag? Ja, annars så funkar det ju inte. Nej, men alltså det är ju, ni pekar ju på det i flera olika delar där. Alltså, och där tänker jag att det har man ju tydligen kunnat göra tidigare. Det här exemplet jag nämnde, det är ju 20 år gammalt i alla fall. Och då tänker jag så här att, vad händer på vägen där? Här krävs det ju i det här läget att vi gör väldigt många olika. Och ska vi då hålla oss till steg 1 och 2 ganska mycket för att titta på det vi faktiskt har, underhålla det, se att vi har stora möjligheter och stor potential där, då måste vi verkligen fundera över beteendeförändring, och då måste myndigheterna vara med och jobba där. Och det är Transportstyrelsen, det är många olika myndigheter som på olika sätt behöver. Ni nämnde ju körkorten till exempel. Här måste man liksom, vissa förändringar har man gjort fort och allt blir inte bra om man gör det fort. Men det behöver ändå liksom, ja, ett tydligare uppdrag. Du har rätt i det. Så det ska bli spännande att se. Det hoppas jag att Romina svarar att det blir ett positivt också från regeringens sida. För det är ändå de som gör regleringsbreven. Du, vi ska släppa in Maria med ett par frågor här också. Varsågod, Maria. Inte så mycket frågor, mer konstaterande. Jag tror att vi hamnar lätt i det där som vi alltid gör. Att vi ställer alternativen mot varandra. Vi har en fiende och det är det fossila. Det vi presenterar här är saker som leder mot målet. De leder och främjar vissa grupper, vissa regioner, mer eller mindre. Men summan av dem kommer att göra förändring. Då är en utmaning precis det vi säger. Att det här är en fråga som ingen äger politiskt. Det finns inget departement, det finns ingen myndighet. Därför behöver detta vara en fråga som alla myndigheter styrs av. Och skär genom alla departement. Och ska vi få det här att hända och få de effekterna, så behöver vi följa upp det. Och jag tror på det här med indikatorerna som vi har. Ser vi att vi får effekter på glesbygget i städer, mot olika grupperingar, så är det där vi kan justera. För det är inte en plan som har en rät linje. Det är en plan vi måste följa och se om den får effekterna. Och jag tror mycket på det här nya, definiera vad den nya kollektiva trafiken är. Det tror jag är en del av glesbygdens, inte minst, möjlighet till att kanske minska sitt bilberoende när man kan. Men också ha en möjlighet att resa med bil, men dela den oftare. Så varje del bidrar. Och oftast så är de här delarna som behöver göras tillsammans i någon logisk ordning. Och det behöver finnas ett ansvar för att det här sker och följs upp. Och skruvas på vägen. Det är egentligen min sammanfattning. Så ställ inte delarna mot varandra, utan kriget står mot det fossila om vi ska nå målet. Det är ett underbart krig som vi vill vinna. Och som sista fråga till dig, Ulrika, en som har dykt upp här i chatten också. Där jag också vill säga att de spännande frågor som har varit om förbrukning av biodrivmedel, vätgas, reduktionsplikten. Alla de frågorna är centrala för oss på 2030, men de är inte trots allt centrala för beteendepraktikan just idag. Vi kommer att återkomma på längden och tvären och många, många gånger kring omställningen av transportsektorn och 2030-målet i de delarna också. Men den sista frågan, Ulrika, är egentligen en väldigt övergripande. Som vi har hört på sistone från en del förståsigpåare och också som någon slags ballong, tror jag, testballong från Moderaternas landsdagar. Som är helt enkelt, är det svenska nationella klimatmålen och 2030-målet i synnerhet. Är det överspelat nu när EU steg för steg plockar fram mer av politik, vad som behöver hända inom transportsektorns omställning där? Nej, men alltså det svenska klimatmålet, vi måste ta ansvar för det som vi har att göra, och jag tänker att vi ska fortsätta vara en förebild på olika sätt, alltså att engagera och göra det här. Så att, nej, alltså det tror inte jag. Jag tror snarare att man behöver sätta mer kraft och tyngd bakom det. Så att jag hoppas att vi på olika sätt ska kunna, som Maria var inne på, det blir liksom inget departement, ingens ansvar riktigt, och därmed är det allas ansvar. Men det måste vi liksom, det måste vi ta. Och då ska, tänker jag att den här beteendepraktiken tycker jag var ett utmärkt exempel på att visa på att det finns mycket saker som är faktiskt lite, om man får kalla det för lite lågt hängande frukter, och det borde man kunna göra ganska snabbt. Så att jag ser fram emot att regeringen involverar också riksdagen i framtagandet av klimathandlingsplanen, så att vi kan där liksom skapa ett så brett engagemang som möjligt.
Och vi känner oss trygga där, Ulrika, att du och trafikutskottet och våra andra folkvalda kommer inte att passivt se fram emot det, utan kommer att aktivt ta tag i frågorna. Vår bild från 2030-sekretariatet är ju också att det blir tydligare när EU har en gemensam riktning att det är värdefullt att vara föregångare. Tidigare när man var föregångare kan man vara lite orolig. Är det någon som hänger med då? Är det någon som följer efter? Är det någon som har glädje av det vi gör? Nu behöver vi inte ha det minsta oroliga eftersom vi har gemensamma mål på gång på EU-området. Men vi har mer gemensamma mål på bränslet och på bilen, på fordonen, än vad vi har på beteendeskiftet. Så just på beteendeskiftet är det extra tydligt att vi har ett stort nationellt ansvar. Och sjupartienigheten, den består, och värdet av att vara föregångare, det förtydligas. Vi vill från 2030-sekretariatet säga stort tack till dig, Ulrika, som var med. Stort tack för det arbete som ni gör i trafikutskottet för måluppfyllelsen. Och stort tack till alla som aktivt medverkat på seminariet. Vi hann gå igenom många av frågorna av det som rörde beteendeskiftet. Inte alla förstås, men den möjligheten finns kvar där, för vi är alltid bara ett mess, ett mejl, ett telefonsamtal bort. Och tillsammans är jag övertygad om att vi vinner klimatkampen och är den förebild som världen så mycket behöver. Stort tack för denna morgon. Ha det riktigt gott.